Du tror att du är världens bästa förare bara för att du har en trimmad Saab. Nej, jag säger bara att jag kör bättre än dig. Ha! Jag tog körkort när du sket i trasen, din jävla grönmes. Ja, vi kan ju ta en test. Jaha, jag är skåpbilen och du är Saaben då. Nej, samma bil. Vi tar 10 från torp och ner till sjön. Jag har kronometer. Okej. Du kör först. Du är inte klok. Du är ta mig fan inte klok. Nu är det en tur. Vad hade jag för tid? Jag glömde stoppa den. Rally. Ni är inte kloka, bara åker härifrån utan att säga någonting. Han fick stå och tuta i 5 minuter den där innan jag fattade att ni var borta. Men vi skulle ju bara testa hans bil. Ja, ja, ja. Jag vet precis hur han kör. Du har familj, har du glömt det? Åka med honom, det livsfarligt, ja. Du bryr dig inte om din familj, det har du i alla fall bevisat. Alltså, nu får jag åka bil, eller? Åka bil? Kallar du det för åka bil? Sladda omkring i skogen på det här viset. Och nu, Kjell är så barnslig, det säger jag ingenting om, för han har ingen familj. Men du har ju... Hej. Din mamma sa att du skulle åka till Japan. Ja, nu är man här, det. Det är snabba ryck. Ja, man får tacka för alla vykorten då. Har du inte någon vodka med dig? Du, vad är det för någonting? Du ser att folk kan få sparken. Och någon sticker upp, tar det som en varning. Du lovar, du lovar. Vad ska du ta det för med det? Ja. Då ser jag. Gick du in och hälsa på Karin? Nej. Är du med henne? Ja, hon säger att hon är deprimerad. Och det är inte så konstigt. Hon sitter på det där rummet hela dagarna. Och det är inte mycket till liv för en ung människa. Nej, nej. Det gör hon och sover till 12 varenda dag. Ingrid. Men hon behöver vila. Hon har ju inget annat att göra. Det finns väl ingen anledning till att hon rusar upp i ottan. Vila? Men hur länge ska hon hålla på och vila då? Man kan väl inte vila bort sina problem, va? Kan? Ja. Det var länge sedan vi var så många kring bordet. Har vi haft alla barnen samlade någon gång? Men låt se. Gunnar flyttade hemifrån 47. Då var du 1 år gammal. Då satt du i mitt knä åt. Och nu så sitter Gunnars pojke. Det kunde en väl aldrig tro. Vad tror ni då? När ni satt här med era 6 barn hade det fattigt och eländigt. Vad tänkte ni då? Ja. Vi hoppades väl på bättre tider. Att det skulle gå bra för er. Ja, vi gjorde så gott vi kunde. Tycker ni det har gått då? Ingrid. Nu tog hon illa vid sig igen. Du måste tänka dig för. Men vad har jag gjort?
Tog du åt det? Jag menar ju inget illa. Kan du komma ner och äta färdigt nu? Nej, jag vill inte ha mer. Jag mår inte riktigt bra. Så har jag någonting som du blir ledsen för? Nej. Det bara kommer över mig ibland. Du får ursäkta mig, men jag vill gärna vara i fred nu. Det går inte att prata med henne. Vad är det med henne? Ingrid, hon är som hon är hon. Är som hon är, men så här kan det väl inte få fortsätta. Du ska inte komma hem och skrika på det där viset. Tänk dig för lite. Hon är sjuk, Ingrid. Försök att hjälpa henne om du kan. Annars kan du vara tyst. Skolläraren har frågat så många gånger efter dig. Ska du inte gå bort och hälsa på honom sen? Nu ska du få se här. Snälla Nils, inte tror du väl Per är intresserad av dina gamla papper? Akta nu så du inte får grädde på det. Så. Känner du igen dem där? Nej, du, det... Det är din mormor som sitter där. Hennes syster. Jaså. Vad har du fått tag i den där då? Fråga honom inte vad han får tag på allting. Bäva för den dag när han ska lämna tillbaks alltihop igen. Bäva? Bäva på bara om du inte har något annat att bäva för. Jag har katalogiserat varenda kort och alla papper med förresten. Den saken är klar. Ja, men snälla Nils, kan du inte vänta med det där tills vi har druckit kaffe? Här är ett intressant papper. Det är en förteckning från en auktion. Och en massa namn. Det är Vattjon. Som skulle auktioneras ut till den lägsbjudande. Som du ser, de gamla och orkeslösa dyrast att få placerade. De arbetsföra går inte för småsummor. Anna Kristina Persdotter. 12 år, 28 riksdaler. Och var arbetsför hon? Så där, ja. Varsågod, doppa nu. Ja, tack. Är du hemma över julen? Ja, det blir jag nu. Vad tänkte du göra sen då? Ja, jag vet inte riktigt. Hör du? Skulle du inte ta och försöka att stadga det nu? Bli någonting. Snälla Nils, det där är väl inte vår sak heller. Va? Jag har försökt att plugga in vett in i 7 år. Ja. Jag vill rätt att säga vad jag tänker. Tack. Vi ska åka till Agneta och hennes man under julen. Ja. När hon är så gammal som jag så vet hon inte om hon kommer tillbaka i upprätt ställning. När hon ska resa någonstans. Hör du, prata inte strunt nu. Du är ung, du. Det är 12 år som skir och så, det kan han inte smälta. Om jag vill ha något sagt så får den raska sig på. Jag tänkte att jag skulle få den där boken om bygden klar till våren. Men det är så mycket material. Det är hemskt att bli gammal. Men tycker att den inte har gjort någonting.
Ja, men du har väl uträttat något om någon har gjort det. Som har undervisat flera generationer. Ja. Ibland undrar jag vad de har fått lära sig. Hur mycket som har fastnat. En skulle vilja göra något som lever kvar. Behöver bara fåfänga. Nöden har ingen lag. Hoppas ni kan samsas nu. Åh, det ska nog gå bra. Godnatt och så så gott. Samma. Samma. Har du krökat? Nej, vadå? Vadå? Du stinker ju som ett litet bryggeri. Nej, jag har bara klämt en mellis. Jaha, du dricker öl också. Vad får du tag i dem då? I affären. Du säger att du ska handla till farsan, va? Var får du pengar ifrån då? Jag får för att jobba. Sen får jag lite hemifrån. Varför håller du på med sånt? Gott. Koppla av. Känns det så mysigt när man har klämt några öl. Och liksom lättare. Lättare? Du är 16 år, va? Fattar du inte vad du håller på med? Måste ha mer och mer innan du känner någonting. Du kan vara alkis innan du blir 20. Njurarna. Vet du inte hur farligt det är? Du är en sån som måste ha stimulanser, va? Jag har sett mycket sånt, vet du. Från nybörjarna till vraken som ligger i rännstenarna. Ska få ett gott råd. Lägg av med sån skit. Försök att se verkligheten i ögonen istället. Nu kommer de. Välkomna. Hej, hur mår du? Hur mår du? Jo, tack. Hej. Hur bra? Tack. Ja. Vad frisk du ser ut. Du. Vi lämnar på oss en liten bleknos och fick en friskus tillbaka. Hej. Hej Per. Hejsan. Hej. De säger att du blir stark. Va? Ja, det är det sant? Ja. Ingrid, hej. Var länge sen. Mår du? Jo då. Hur är du själv? Jo tack, fint. Ja, var länge sen vi var så många. Va? Samlade i familjen. Nej. Vad menar du med det? Tänker du stanna? Ja, så jag trivs bra här. Men du ska bara vara här ett par veckor och det är nästan ett halvår då var jag här nu. Så. Men du kan inte ligga farmor och farfar till last hur länge som helst. Och han får gärna stanna. Mer än gärna. Men kan du stanna här? Han måste ju komma hem någon gång, va? Ja, han måste börja sätta igång med sin utbildning. En framtid. Det kan nog vara roligt för honom att gå här och dra, men herregud.
Det går väl inte. Han kommer på efterkälken. Va? För varenda dag som går så kommer han att bli passerad. Inte sant? Den konkurrens som vi har idag. Jag menar, man kan inte leka bort sin tid hur som helst. Inte sant? Jag vill hänga med. Va? Pappa ska se till att du får ett bra lärlingsjobb. Det ska ordnas, det ska du se. Stopp ett tag. Hej. Hej. Jag får åka med dem hem nu. Alltså? Ja, jag är tvungen. Ja. Ja. Ja, vi kan väl skriva någon gång. Ja, då har vi min adress. Ja, den har jag. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Jag vet vad du tänker. Här går jag och sätter på risgrönsgröten, annars blir det ingen julafton. Ja, vad säger du om det? Ja, var ska vi börja? Startmotorn måste bytas. Åh, herregud. Det är elektriska. Växellådan är kass också. Det går inte att få igång den då. Du får Lars-Erik ta taxi till station. Du får gå hem och säga till den. Vad du kan. Jag har lärt mig i Stockholm, vet du. Måste gå och packa nu. Ja. Fan vad fort det har gått. Mm. Det är inget roligt att åka tillbaks. Men... Du, vi får inte igång bilen. Så du får ta taxi till station. Mamma ringer nu. Är det säkert att du trivs i Stockholm? Ja, har jag ju sagt. Varför säger du inte som det? När du skriver till Karin så får man minsann veta hur du känner det. Varför ljuger du för mig?
Men hon skulle ju bli så ledsen om jag skrev att jag hade roligt. Hon som måste sitta i rullstol jämt. Det är bättre om man är uppriktig. Annars gör du dina närmaste ledsna, det kan jag tala om för dig. Jaså, man ska vara uppriktig nu. Jag har fått lära mig att man inte ska säga vad man tänker, för det är så jävla opassande. Har du träffat någon flicka än då? Nej. Då måste man ju ha könsdrift först. Och det får man ju inte ha förrän man fyllt 20. Sen ska man hitta någon som har förmögenhet bakom sig också, som jag har. Sen kan man få ett fint och harmoniskt äktenskap. Med fina, harmoniska barn, med utmärkta arvsegenskaper. Det har man ju sett exempel på. Vad pratar du om? Vet nog vad jag pratar om. Hur gick det egentligen till när ni gjorde mig? Var det någon sorts insemination? Du gör inte samma misstag som jag. Det är jag säker på. Du får göra dina misstag. När du blir lite äldre så kommer du säkert att förstå mig också. Men du ska veta det, om det blir svårt så är det bara komma hem igen. Och det är inte Lars-Erik som satt där i taxin. Och han stannade inte och tog adjö. Märkvärdigt. Ska vi ta en tur då? Vi kan ju köra kapp på honom. Du kan inte släppa kopplingen så fort på en sån här bil. Du har kört den där skrothögen för länge, du. Jag kommer inte ut här. Det är några skador på honom, tror du? Det är nog ingen fara, var bara lös snö. I värsta fall så får jag låna en traktor och dra upp mig. Nej. Mattias får ta hand om den där provkörningen. Jag känner mig inte bra. Jag får gå hem. Ragnar, vänta lite. Jag följer med dig. Du får provköra den. Och sen får du bestämma hur vi ska göra. Tycker du att vi ska ta den så får du väl pruta så gott det går. Han är hård i affärer, Willy, det vet du. Jo. Kan jag gå upp till Karin? Ja, visst. Hon har frågat efter dig så hon är säkert väldigt glad. Men hej, är det du som kommer? Ja. Hej. Hej. Jag hörde att du var hemma. Ja, nu är man hemma igen. Vad roligt att du hade tid att titta upp. Tid, det är klart att jag har tid. Trappan, va? 18 trappsteg. Jag börjar få lite dålig kondis. Jaså?
Hur har du det då? Jo. Jag får tacka för brev och vykort. Ah, det vet jag. Jag fick inte iväg något. Nej. Du hade väl inte tid? Tid? Fan, jag satt i 3 timmar i Le Havre med ett vykort. Fick inte ner en mening. Alltså skriver din adress på det, så att frimärke alltihop. Så börjar jag då med: hej Karin. Sen var det stopp. Jag ligger här med en båt i Frankrike. Fan, man kan ju inte ligga med en båt. Ja, vad jag än kom på då, så såg jag din min framför mig. Lite kritisk. Jag menar, du har ju legat på universitetet. Vad skriver man till en sån tjej? Vad som helst. Ja, men tänk om jag stavar fel. I så fall. Är du så rädd för att göra bort dig? Konstigt, du vågade hit och prata med mig. Det är klart. När du hälsat på alla andra här, så får du hälsa på invaliden också. Skulle du se illa ut annars. Men du, om du tycker jag är så kritisk och svår, så kan du lika gärna låta bli. Jag vill inte ha några uppoffringar för min skull. Du, vad fan är det du säger för någonting? Men du hör väl vad jag säger? Du behöver inte plåga dig. Du kan gå. Din jävla apa. Det har jag tänkt på varenda dag. Jag har sett dig framför mig nu. Det är fan meningslöst att snacka om sånt, för du är lika jävla märkvärdig och överlägsen som du alltid har varit. Jag ska säga en sak. Jag skiter i dig! Men sen puss också. Händer inte ofta med sen. Per, vänta. Kom. Jag vet inte vad jag säger längre. Gör så där igen. Vad är det? Jag har inte borstat tänderna. Han stannar visst här uppe. Mm. Jag tyckte det slog i dörren förut, men han kom aldrig ner. De spelar väl schack. De kan hålla på i timmar med det där. Glad.
35, 6, 5, blå 21, 2, 1, röd 8, nummer 8, grön 48, 4, 8, gul 38, 3, 8, blå 25, 2, 5, röd 10, 1, 0, och röd 1, en 1, gul. Hur går det? Ja, en har ju ingen klaga. Är det kallt? Nej, inte värre än i skogen. Akta, han måste väl inte bli kall nu bara, va? Var det för... Ta det för sig, du. Oj, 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 akta. Oj. Så söt han är, den lille prinsen. Nu kan han vara så liten och söt. Åh. Men titta, en liten hand. Har han fått mat? Har du äntligen kommit hem nu? Så, kom till farmor. Så, ja. Så, ska vi lägga oss i vaggan som jag har gjort i ordning? Du visste ju så fin vagga farmor har gjort i ordning. Jag blir nästan rädd, pappa. Vad nu då? Ja, vi har det så bra så jag blir nästan rädd. Snart händer det väl något elände. Elände? Ja, visst är det nog elände, må du tro. Hundratusentals kronor i skulder, det är elände det. Tänk på det, du. Skulder? Skulder. Det är väl ingen välgörenhet du håller på med. Ibland blir jag så jävla förbannad på dig. Vad vill du att jag ska göra för att du ska känna vad jag känner? Ska jag kapa av mig benen eller? Fan, jag är inte kär i dina lama ben. Det är dig jag är kär i. Hjärtklappning när jag ser på det. Torr i munnen. Det sker ingen jävla välgörenhet, det kan jag ta om för det. Hur blir det sen då? När du åker? Nej, jag åker inte. Jag stannar. Tjena. Är det? Ska vara rädd om min syster.
Annars skulle du få ångra det. Jag är rädd om henne. Inte som du var mot min syster. Du. Ja, vad är det? Hur är det med henne? Du tror inte jag kan få träffa henne? Du har träffat henne tillräckligt, du. Jag ska köpa en motorsåg. Ska jag hugga åt det? Köra fram. Till våren tänkte jag börja på sågen. Ja. Det låter bra. Ja. Sjömannen i egen högperson. Hej. Hej. Så här ser det ut, man får skämmas. Ja, det är ingen fara. Hej. Vi röjer, sätt dig. Ja, tack ska du ha. Lycka. Jag får motorsågen imorgon. Jag kunde få hänga med dig ett par dagar och lära mig. Har du tänkt utbilda dig till skogsarbetare på ett par dagar? Ja, jag har jobbat i skogen förut. Ja, fast inte med motorsåg. Du kunde ju... Du kunde lära mig grunderna. Ska du ha gått var nu? Ja. Alltså, ja, det var ju snyggt. Den huggningen skulle jag ha. Alltså, här kommer du hem och tar bröd ur mun på mig. Och sen ska jag lära dig att hugga också. Ja, brödet ur mun på det. Du jobbar ju åt bolaget. Ja, jag hugger åt Ragnar. Lyssna här, unga. Pappa pratar. Och sen hade jag tänkt mig ett par månader hos din far. Du kunde väl stanna på sjön. Komma hem här och ta de fattiga jobb som finns. Du, 500 sjömän går arbetslösa. Det finns inte ett jobb på sjön just nu. Jag fick sparken från båten. Fan vad trångt det börjar bli överallt. Per. Första biten 3,70, va? Jaha. Här har du. Då tar du drygt 5. Lägg på 5 centimeter. Ska jag låsa? 5 centimeter till godo. Ja, vad säger ni om den? Ja, det är väl inget fel på den här bilen. Men priset... Du åkte till stan för att se. Vad får du betala för en 71? Vi får gratulera. Tackar, tackar. Vad vägde han? 3,6. Och ändå kom han alldeles för tidigt. Nej. Jo, men det har ju bara gått 7,5 månad sedan bröllopet. Du, de säger att du är dum i huvudet. Ja, men almanackan, den kan jag i alla fall. Du, om vi kunde få lite mer för den gamla. Den är bara skrot. Ingrid, de
De ringde från kommunen och undrade om inte du skulle vilja börja som hemsamarit igen. Men de kan inte få tag i någon och det finns så många gamla som behöver tillsyn. Kan du inte försöka? Ja, så får du komma ut och träffa lite folk också. Jag orkar inte. Men Ingrid, det kan inte fortsätta så här. Ante får vara i fred! Karin och jag ska gifta oss. Jaså? Vad bra. Är det de här du vet det? Mm. Prova en. Konstigt, vi kunde prata med varandra förut. Det går inte längre. Vi kan väl prata. Räcker att fälla tunnland. Ja, farsans sko så. Så jävla gles som den är. Du, hur är det med Karin då? Jo, tack. Ja, du körde staken rakt i penningpungen du. Jag menar... Jag menar, hon får väl en del på kistbotten. I helvete! Är det vad ni tror? Att jag är ute efter pengar, va? Gick det? Ja, det vete fan. Med tänderna då? Ja, det blöder inte. Känner mig lokalbedöv. Han jävlar att slå snabbt. Han kan ju inte se någonting. Ja, det svartnar för mig. Jag blev så jävla förbannad. Första gången jag får på käften. Jag är ju faktiskt ont. Får lägga något kallt på nu. Ja, det är det bästa går in. Kommer det bli snack om det här? Vad tror du det blir? Pojke eller flicka? Flicka. En liten flicka. Ska ni leka med dockor sen? När hon blir stor. Men varför slog han? Det måste väl finnas en orsak? Skoj. Aj, försiktigt. Jag skojar om Karin och hennes pengar. Det var det dummaste jag har hört. Tror du verkligen att han tar henne för pengarna? Det finns faktiskt någonting som heter kärlek, men det vet väl inte du vad det är? Inte jag vet vad kärlek är. Vi är fyra barn snart. Det är bara för att du är för tung i baken. Ha! Är det något allvarligt mellan dig och Per?
Ja. En fin familj blir inblandad i. Det är Per jag är intresserad av. Inte hans släkt. Vad vill Mattias du bli kär i? Och inte hans släkt. Det var väl det. Herre min skapare, vad grant. Landshövningen borde vara här och hålla tal. Jo men, är det så här en lagård ska se ut? Vill man vara med sin tid så? Med sin tid? Vems tid då? Jag undrar vems tid det är frågan om jag... Hejsan. Hejsan. Jag vill bara titta in och höra hur ni mår. Kom in och få din kopp. Ja, tack ska du ha. Jag kommer direkt ifrån Anderssons. Alltså. Och vem är det nu då? Det är yngste pojken det. Alltså. Han har bestämt sig för att ta över. Säger han. Ja, ja, det är ingen risk. Han kommer inte in med några låneansökningar, inte. De har sprungit färdigt, de här fötterna. Nu du. Gud välsigne dig, flicka. För du kommer att hjälpa mig. Du har blivit gråhårig redan.
Ja, ja. Det har väl sina naturliga skäl. Men du ska veta, det finns en som förlåter. Så du ska inte bry dig om de där enfaldiga kräken här i kring. Stackarn. Han vill prata med dig. Ja, jag får ge mig iväg. Tack för hjälpen. Det var inget att tacka för. Du ska vara snäll mot Mattias. Kom ihåg det. Lars-Erik menar du väl? Han är så klen, Mattias. Det är ingen tåga i honom. Du får ha tålamod. Man kan sätta in några garderober här om vi ska ha det som sovrum. Ja, det måste vi nog ha nu. Finns det ingenting om garderober eller någonting? Här har de haft en gammal fin spis. Trösklarna måste bort. Ja. Och så ska det vara ett stort badrum. Så att rullstolen får plats mellan badkaret och toalettstolen. Kan du fixa det? Visst. Jag är snickare. Seglar timmerman. En resa. Pengar ska ni inte behöva tänka på i alla fall. Vi tar inte emot några pengar av dig, Ragnar. Det vet du. Karin har rätt hjälp. Från kommun till bostadsförbättring. Är du för stolt för att ta emot dig också? Ja, ja. Jag går före då. Väck mig inte.